Nu är det dags för en ny Nocco-video och idag så har jag med mig Momo. Och idag ska vi testa Nocco. Vilken smak är det idag? Ja, det var visst Cassis. Cassis. Summer. Summer. Det här är då min favorit då. Och nu ska jag få jämföra sin svarta vinbärsaft mot Noccos svarta vinbär. Den tycker jag är den godaste drycken i världen, enligt mig då. Får jag öppna den? Ja, nu har vi läskande ljudet. Oj. Vad tycker mormor om det ljudet? Det var högt. Sen brukar man dra ner lite också då. Asså, du. Ah, aha. Så. Och sen slå i. Kolla färgen. Väldigt oj. Fint. Men det liknar ju nästan. Ja, kanske. Doften lite. Också. Jaha, men det. Doftar gott. Ska bli spännande nu. Ja, den kommer du tycka är god. Ja. Det är den. Bara en god. Lite tveksam. Nej. Jo, god är den, men... Vadå tveksam? Det är ju den godaste. Enligt mig då så är den sjukt god. Ja, lite stark på något sätt, va? Smakar det väldigt mycket svarta vinbär? Nej, jag tycker inte det. Va? Det skulle nog vara mer. Mer svarta vinbär? Mm. Jag tycker den smakar mycket svarta vinbär. Nej. Det är kolsyra. Ja. Mm. Det kanske är det du känner. Det är väl det som jag känner, jag tar lite över. Du kanske är van vid att det är utan kolsyra. Precis, saften är ju ingen kolsyra. Nej, så du tyckte nog din saft var godare. Och jag får nog säga det. Jag tror att jag föredrar saften, ja. Ja. Tyvärr. Ja, men det är olika. Ja. Smaken är som baken. Smaken är som baken. Ja, men vilket betyg från 1-5 och komma betyg får jag? Jag sätter nog inte mer än 3. Är det en svag 3 eller stark 3? Ja, jag tror det är en svag. Säger jag nej till den här? Nej. Hur? Men det här är ju den godaste. Men man ska ju vara ärlig. Ja. Alltså den doftar så jo, gott. Jo, det doftar ju, gör det ju, men... Doftar bättre än vad det smakar. Ja, faktum. Är det... Doftar mer än vad det smakar. Mm. Jag tycker den smakar jättemycket. Det är den godaste enligt mig. Jag tycker jag är fullpoängare. Och jag sätter 3. Du tyckte Sunny Soda. Du tyckte Sunny Soda var ännu godare. Den var bättre. Och Fantan också. Ja. Så en svag 3. Ja, det var synd. Så är det. Alla tycker olika. Nu har vi smakat den. Ja, jag har druckit den många gånger förra året, så att det kommer jag fortsätta dricka av. För att jag tycker den är sjukt god. Och jag köper inte den. För det är inte din favorit. Om det kommer till Nocco så tar du nog Sunny Soda, tror jag. Det kan vi ta. Elefanta Pineapple. Ja. Precis. Ja, men då får jag tacka för dem som är till på denna Nocco-videon, så säger vi gilla och kommentera och prenumerera sig på ringklockan och dela som ni ser alla sidor. Tack för denna Nocco-video. Tack. Och kommentera vad ni vet om vi ska testa näst. Nocco eller någon läsk. Eller kanske något godis. Vi får se. Vi får se. Ja, vi tar det då. Hejdå. Hej. Drick Nocco. Hej.